Så. Jag markerar där borta. Och då kommer köra till, då spränger de. Ja, du, det kommer en ATV till dig, ATV till dig. De är döda. Nej, är det sant? Vad grymt. RPG eller? Ja. Åh, vad bra. Så bra. Kolla, en ny long range. Alltså, gas grenade skadar inte den någonting? Eller? Jada. Moving. Nej, det irriterar bara här. Han är down. Det är en till är där. Okej. Okay. Fast nu vet. Ladda dem. Yes, vad beredd på. Jag är spottad. Jag också. Break up. Han är här. Vart är han? Bakom garaget. Jag är inte i närheten just nu. Han är downad. Det är nära, nära. Nej, fan. Tog honom. Snyggt. Enemy UAV overhead. Ah, det är en till! Taking fire. Yeah. Wow, getting shot. Ah, han är fortfarande vid en sten. Your teammate is in the gulag now. They survived and deployed. Yes. Grim. Åh, sorry att jag inte kunde ta en. Nej, men fan, bra jobbat. Finns någon avloppsställe här också, eller? Moving. Bara nej, på andra sidan. Bara på andra sidan. Okej. Okay. Men ska vi gå och ta det på andra sidan då? Antingen... Låter rimligt. Där då! Där. Ja, jag hoppar ner. Han såg. Ja. Där, han hoppar ner också. Fucking hell. Han hoppar till nästa torn där. Någon drar, oj, threat. Oh, jag drar. Det är han som, de som är där inne antagligen. Jag kommer ner mot Caesar då. Jag hoppar här i steg. Jag med. Vad fan, det är farligt. Uppåt alltså nu. Yes. Nice. Det här var just upp en till. RTB for resupply. Det är en rak här uppe. Moving. Eller så vaktar han avloppet. Fan vad M13 inte har någon rekord. 24 meter. Marking new safe zone. Vänster. Jag tror han är där uppe va? Vänta. Direkt till vänster. Tomt. Vi skulle kunna kampa det här också. Du, jag tror jag vet vart han är. Vi skulle kunna kampa det här hålet också och vänta. Typ. Jag ska se, vänta. 34 meter ditåt. Ja. Jag tror jag vet vart han är. Han står nog här uppe. Moving now. Right. Ja, vad tycker du? Nu är han borta. Ja. Kan man komma upp här eller? Så. Ja. Vänta. Han ner eller? Kan man upp det? Vilken dåre. Finns en recon här. Fast vi tar inte den, för då ser folk att vi har tagit den. Det är bra. Råttjävel. Ja, de är lömska där. Ska vi hålla här tills vi vet vart den går? Ja, eller ska vi gå upp? Nej,
tror jag är ganska bra för att hålla här alltså. Ja, ni har nog rätt. Kanske inte alla i samma rum, eller? Nej. Jag kan byta. Shit. Fan, svettiga händer alltså. Torkar dem. Vi får nästan ha kolls på det här hålet också. Moving. Mm, det är det. Jag försöker ha koll ditåt nu. Du får ha koll på heartbeaten och se. Det låter som att de skjuter lite utanför, va? Det är mot orange ping. Jag hör 21 pers kvar. Fan, det är många alltså. Vi skulle behöva smyga oss upp ju och hitta ett av tornen. Nu ska vi se. Gas is closing. Ja. Get to the new safe zone. Det kanske inte alls blir prison nu. Det blir utanför. Ja, exakt. Det vi sa att det kunde bli. Alltså egentligen... Om vi går ut och går längs med kanten, men... Då har vi alla över oss, det är det. Ja, det är sant. Och framförallt de som fortfarande kommer kunna ha prison här. Ja. Vi borde nog smyga oss ut. Jag hade hits. Där. Och där. Och det är ju folk här någonstans. Det kan ju vara över oss också. Där, två pers mot vänster. Ja, ditåt. Men de är nog över oss, va? Tre pers. Ja. Ja, ska vi gå ut samma väg som vi kom då, den här vägen? Ja, jag tror nästan det. Och den går runt här. Vi ska gå tillbaka samma väg alltså. Jag föreslår nästan det. Ja. Det känns dumt att gå uppåt och möta folk. Halvbråttom då, för den går snabbt när jag har gasen nu. Så in åt helvete. Vi lär rappa på. Jävlar! Oj, jag skjuts det. Oj. Jag fick en. Ah, jag är nere. Fucking kuk. Han är död, team wipe. Jag rör mig hitåt, så om någon kan resa mig. Jag springer där. Sen är det bara löpa. Dra löpet så fort du bara kan. Jag blir död överifrån. Någon resade, var det ni eller? Nej, jag är det. Åh. Fick du han där? Nej, jag fick honom inte, men jag sköt bara tillbaka. Under bron är nästan vårt säkraste, tror jag. Ja, jag tror nästan det. Fan, går inte att komma upp här. Nej, men vi kan i alla fall ta sig ut mot cirkeln där sen. När vi är döds. Vi kan ju följa efter gasen nu, och sen har vi ändå när de hoppar ner där uppifrån. Ja, exakt, av dem i ryggen eventuellt. Folk måste ju droppa. Ja, fast inte den här cirkeln som kommer nu. Nej. Tyvärr. Jag håller koll bakåt om någon skulle försöka droppa ner i ravinen bakom oss. Japp. Nu rör den sig. Glitch är igång alltså. Okej. Det är någon sniper där uppe nu. Japp. De sköt ovan. Måste vi röra på oss. Only 10 are left. Jag har ingen gasmask eller sen. Jävlar.
Här kan vi hålla, här kan vi hålla. Jag ser han där. Skjut honom. Jag skulle kunna skjuta på hans... Nej, nu blev han spukt. Där. Jag försöker hålla koll. Nej, ofta, ofta. Där. Hit. Snyggt. Snyggt. Försök kolla koll här uppe också om du kan, Caesar. Ja, jag håller koll uppe så håller du koll där nere. Ja, perfekt. Här finns en bil också, tänk på att den är bra för cover. Oh, nu rör sig gasen. Ja. Ja, den... Där, ja, den där, nu droppar den där. En uppe där. Japp. Där han. Han är död, team white. Det är en sniper där. Där uppe. Han är broken. Down. Eliminated. Där är en till, rottan. Grön pink. En kvar, en kvar. Jag plejtar upp. Nej, men jag med. Han måste vara här, va? Zoom nästan där. Flashar. Inga hits. Gas is moving in. New safe zone located. Ingenting på heartbeat. Måste han vara nere och tarra. Nej, den riktningen, va? Jag har inga hits på heartbeat. Får sprida ut oss lite. Där då. Ja, där. Död, va? Yes! Fan, vad snyggt! Snyggt är du. Vilka kings! Woo! Fan, vad gött. Riktigt vackert. Ja, det där var fan fruktansvärt skönt. Skönt att avsluta med en vinst. Ja, verkligen. Ja, faktiskt. Ja, ett. Så där när vi bara... Ska jag klippa dem, eller? Finish me quick. Perfect. Soldier incoming. Bra fråga. Det var dom. Enemy UAV overhead. Yeah, this thing out there. Return to base for debrief. Fan. Jävlar, det är 8 pers.